vaja så. Och så vaja primen och primen vaja så. Och så vaja kjolen och kjolen vaja så. Och så vaja kjolen och kjolen vaja så. Och så vaja korgen och korgen vaja så. Och så vaja korgen och korgen vaja så. Och så vaja muffen och muffen vaja så. Och så vaja muffen och muffen vaja så. Och så vaja hatten och hatten vaja så. Och så vaja hatten och hatten vaja så. Och så vaja primen och primen vaja så. Och så vaja primen och primen vaja så. Ja, och så vaja moster och moster vaja så. Och så vaja moster och moster vaja så. Och så vaja kjolen och kjolen vaja så. Och så vaja kjolen och kjolen vaja så. Och så vaja korgen och korgen vaja så. Och så vaja korgen och korgen vaja så. Och så vaja muffen och muffen vaja så. Och så vaja muffen och muffen vaja så. Och så vaja hatten och hatten vaja så. Och så vaja hatten och hatten vaja så. Och så vaja primen och primen vaja så. Och så vaja primen och primen vaja så.